Nu sätter jag igång med etapp 10 mot Vitabäck. Hej då. Jag är fortfarande inne i Lustadsås, ja. Men jag har börjat etapp 10 på väg mot Vitabäck. Den etappen ska enligt Skånedels sidan vara lätt. Fast den börjar inte så lätt. Men det är nog bara här bara på Lustadsås. Etapp 9, Heringe. Lövstadsåsa enligt Skånedelssidan medel. Jag tyckte inte den var speciellt jobbig. Ja, det är grant här inne i bokskogen. Tänk i majsen bara på berg. Det blir härligt med granska. Ja, det är fantastiskt. Den som aldrig har sett bokskogen slå ut. Den ska åka till Skånes bokskog. Jag rekommenderar det varmt. Jag lämnar mig. Ta med ner den sista slutningen. Backen. Vänta. Kalla det bara. Hade det varit en etapp som hela etappen vi säger på 10 km som för Lövstadsåsa, då hade den varit riktigt utmanande. Upp och ner på stiga, täckta med boklöv. Som inte ger något grepp. Mulla där framme. Det är en sån där holländsk mulla, en holländsk väderkvarn. Alltså de är så vackra. Åh, vad vackra. Och visst är det vackert. Det är människan skapat. Bra. Naturen skapat. Fantastiskt. Ja, efter Lövstadsåsa var det åter igen. Öppna landskap. En lätt sprungen grusväg. Kommer ut på lite mer trafikerad väg här. Igen. 400 meter, 300 meter. Ja, det är öppna landskap här. Här känns vinden. Och slätten. Skånska slätten. Ja, det är en fantastisk dag att springa i. Och gå som jag också gör. Och jag springer inte fort. Jag försöker springa. Vilken utsikt vi har av skogen nu. Men just nu börjar jag bli lite trött. Jag ska ta rast och käka en macka och lägga en drink i jobbet. Man får upp lite energi. Det är lite spring i benen. Ja, det är inte så mycket att säga om den här etappen. Det är öppna landskap. Skånskt jordbrukslandskap. Jippie! Efter nästan 10 km på den här etappen får jag känna skogsdofter till skillnad mot, ja, dofter som förekommer i lantbruk. Det är till och med stoppskylt. Nu kommer man ut till vägen mellan Tommelilla och Sjöbo. Där Tommelilla, ni vet.
Där får man mest för pengarna. En hund skäller här sint. Då får vi gå då. Och hästarna bryr sig inte om. En ansa. Halvtokig. 70-årig gubbe. Nu är det inte långt till Vitabäcks vindskydd. Ja, jag har sprungit något hundratal, 200 meter för långt här. Jag såg då sannoliken ingen skylt att det skulle vara in på ett vindskydd. Det är bara att springa tillbaka. Ja, nu ser jag vindskyddet där uppe. Det kunde jag ju kanske sett. Ja, jag tittade lite uppåt där. Men inget fusk här inte. Utan här har vi ju en skylt också. Jag missade jag fullständigt. Här slutar led 10 mellan Lödestads åsar och Isabel. Här är vindskyddet. Elisabeth.